ett program kännetecknas av det att det finns loopar. Skulle det inte finnas en loop så har programmet avstannat. Det kan finnas loopar som kommer efter varandra eller som finns inuti varandra eller en kombination av det. En loop kontrolleras oftast med en variabel som har ett värde då som stiger eller sjunker. Den här variabeln som mäter looparna eller upprepningarna kan vi använda oss av i en variabel. Alla listor vi gör, beroende om det är sådana som vi känner längden till eller sådana som vi inte känner längden till, det vill säga ska vi ha en 10 i topp highscore-lista med 10 bästa, eller har vi gjort en tidtagningsprogram och det finns alltid ett okänt antal deltagare, så är det mycket förståndigt att använda sig av en array istället för många enskilda variabler. Vi kan jämföra en array med ett häfte. Om en vanlig variabel är ett papper där vi har namnet på pappret och så sätter vi ett värde i det, så en array är som ett häfte. Vi sätter på samma sätt namnet på variabeln på pärmen, men vi kan dessutom ange vilken sida i häfte vi är ute efter. Arrays använder man på följande sätt. Precis som i vanliga variabler så bestämmer vi först vad det är för typ av variabel. Här har vi heltal, integer, och vi ger namn åt variabeln och därefter hakparentes. Vi kan också i hakparentesen direkt ange hur många sidor häftet ska ha. Därefter har vi klamrar och anger då de värden som de olika sidorna i variabeln ska ha. Observera här att allting börjar alltid från 0, inte från 1. Skriver vi alltså 0 här så kommer vi att få 1 som svar. Och skriver vi in 4 här så då kommer denna variabeln att ge värdet 5. Då har vi bokstäver och här har jag då angett enskilda bokstäver med enkla citat. Och på samma sätt så har vi 0 som ger A, 1 ger B och så vidare. Då vi använder citattecken så då tolkas det som ord och då jag sätter 0 här så tar vi bokstaven B och sätter vi in 1 så är det bokstaven I och så vidare. Det som kanske används ändå mest blir den här formen där vi sätter en kärna efter character. Då betyder nollan i det här fallet att vi får hela ordet one eller allting som befinner sig inom citattecknen. Och det här blir two. Och det här blir five. Här har vi de sju bröderna som jag har lagt upp i en array. Det här sätter jag då alltså före setupen. Och i setupen säger jag bara till att vi använder seriemonitorn för att se hur den här loopen fungerar. Hela programmet finns då inom dessa klamrar. Och det vi är intresserade av här är loopen som börjar från 0
och avslutar förrän den kommer till 7 och börjar på nytt. Och för varje gång så lägger vi till värde 1 till variabeln. Och här ska vi då printa ut broder nummer 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det här skickar jag till Arduino-kortet och jag ska öppna seriemonitorn.